Hallå där! Hör ni mig? Kanon! Jag heter Eva Rydberg. Och jag vill bara berätta att ni snart ska få uppleva en fullkomligt häpnadsväckande historia om en klan och hans mamma. Och en mycket modig liten flicka. Malmö Vintercirkus spelas i det stora uppvärmda cirkustältet mitt på anrika Mölleplatsen mellan den 10 januari och 20 januari. En helt nyskriven vintersaga omfamnar cirkusföreställningen. Marianne Mörk och Albin Garnovich intar rollerna som clowner. Och tillsammans med prisbelönta artister, akrobater, jonglörer, gladspelande cirkusorkester bjuder vi in till vinterns varmaste familjeföreställning. Läs mer på malmovintercirkus.se eller boka biljetter på Kulturcentralen.